Välkommen till Svensk diktamen. Idag lyssnar vi på Jag ringer hyresvärden. Det här är ett telefonsamtal på B1-nivå. En hyresgäst har upptäckt en läcka under diskbänken. Hon ringer till bostadsbolaget för att felanmäla problemet. Lyssna på hur hon beskriver felet, svarar på frågor och bokar en reparationstid. Hej, jag heter Sara Lind. Jag bor på Björkgatan 18, lägenhet 13. Jag vill göra en felanmälan. Hej Sara! Du har kommit till Solbackens bostadsbolag. Mitt namn är Martin. Vad är det som har hänt? Det har börjat läcka under diskbänken i mitt kök. Okej, då ska jag hjälpa dig. När upptäckte du läckan? Jag upptäckte den i morse när jag skulle slänga soporna. Det låg vatten på botten av skåpet. Var det mycket vatten? Inte jättemycket, men skåpet var blött. Det droppar långsamt från ett rör. Droppar det hela tiden? Nej, inte hela tiden. Men när jag spolar vatten i diskhon börjar det droppa igen. Jag förstår. Har du kunnat se vilket rör det kommer från? Jag är inte helt säker. Det verkar komma från röret längst bak. Det sitter under själva diskhon. Är det röret av metall eller plast? Jag tror att det är plast. Det är vitt och ganska stort. Då kan det vara vattenlåset. Har du lagt något under röret? Ja, jag har lagt en handduk där. Jag har också ställt en liten skål under. Bra gjort. Då minskar risken för mer fuktskada. Behöver jag stänga av vattnet? Om det bara droppar när du använder diskhon behöver du inte stänga av allt vatten. Men använd diskhon så lite som möjligt tills vi har varit där. Okej, jag ska försöka undvika att använda den. Finns det vatten på golvet också? Nej, bara inne i skåpet. Jag torkade golvet framför skåpet för säkerhets skull. Bra. Har det blivit skador på väggen eller golvet? Jag ser inga skador på väggen, men botten av skåpet känns lite mjuk. Då behöver vi skicka en reparatör ganska snart. Ja, det vore bra. Jag ska skapa en felanmälan först. Kan jag kontrollera ditt personnummer? Ja, det går bra. Mitt personnummer är 1992 05 14. De 4 sista siffrorna är 2, 3, 4, 5. Tack. Jag ser din lägenhet här. Du bor på andra våningen. Stämmer det? Ja, det stämmer. Har vi rätt telefonnummer till dig? Det beror på vilket nummer ni har. Jag ser ett nummer som slutar på 71. Ja, det är rätt nummer. Bra. Kan vi skicka information via sms? Ja, gärna. Det är lättare för mig att kontrollera tiden om jag får ett sms. Självklart. Jag skriver det i ärendet. Tack. Nu ska vi se vilka tider som finns. Vi har en tid imorgon mellan 8 och 12. Tyvärr, då kan jag inte vara hemma. Jag lämnar hemmet ungefär 7:15. Jag kommer tillbaka efter 3:00. Okej. Då har vi också en tid imorgon mellan 15 och 17. Menar du mellan 3 och 5 på eftermiddagen? Ja, precis. Mellan 15 och 17. Det passar mycket bättre. Jag kan vara hemma då. Bra. Då bokar jag en reparatör imorgon mellan 15 och 17. Tack. Vet ni ungefär när reparatören kommer inom den tiden? Tyvärr kan jag inte säga exakt. Reparatören har flera ärenden samma eftermiddag. Men du får ett sms innan besöket. Hur långt innan brukar smset komma? Ofta ungefär 30 minuter innan. Okej, det fungerar. Om något ändras ringer reparatören dig. Bra.
Jag vill gärna veta en sak till. Absolut. Fråga på. Om jag inte hinner hem exakt klockan 3, får reparatören gå in med huvudnyckel? Vi kan ordna det, men då behöver du ge tillstånd. Hur gör jag det? Jag kan skriva in tillståndet i felanmälan. Då får reparatören använda huvudnyckel om du inte är hemma. Okej, jag ger tillstånd till det. Men jag vill helst vara hemma när reparatören kommer. Det förstår jag. Jag skriver att du helst vill vara hemma, men att huvudnyckel får användas om det behövs. Tack, det känns bra. Finns det husdjur i lägenheten? Nej, inga husdjur. Finns det något larm? Nej, inget larm. Bra. Då blir det enkelt för reparatören att komma in vid behov. Ska jag tömma skåpet under diskbänken? Ja, gärna. Ta bort rengöringsmedel, påsar och andra saker. Reparatören behöver komma åt rören. Okej, jag tömmer skåpet ikväll. Lägg gärna en torr handduk där efteråt. Då ser reparatören tydligare om det fortsätter droppa. Det ska jag göra. Har du märkt någon dålig lukt från avloppet? Ja, faktiskt lite. Det luktade konstigt när jag öppnade skåpet. Det kan också tyda på problem med vattenlåset. Jag lägger till det i felanmälan. Tack. Jag visste inte om det var viktigt. Det är bra att du berättar. Ju mer information vi har, desto lättare blir det för reparatören. Okej. Vill du att jag skickar en bild? Ja, det vore bra. Du kan svara på smset som du får efter samtalet. Där finns en länk till ärendet. Ska jag ta bild på röret eller på hela skåpet? Ta gärna 2 bilder. En bild på hela skåpet och en närbild på röret där det droppar. Okej, det gör jag. Kom ihåg att inte använda starka kemikalier i avloppet. Jag har inte gjort det. Jag har bara torkat upp vattnet. Bra. Då är det bäst att vänta på reparatören. Jag förstår. Är det här ett akut ärende? Det är inte akut på samma sätt som en stor vattenläcka. Men det är viktigt att åtgärda det snabbt. Därför bokar vi en tid redan imorgon. Okej, då vet jag. Om det börjar rinna mer vatten ikväll, vad ska jag göra då? Då ska du ringa vårt journummer. Är det samma nummer som jag ringer nu? Nej, journumret är ett annat nummer. Jag skickar det också via sms. Tack. Kan du säga det långsamt också? Självklart. Journumret är 070 123 45 67. 070 123 45 67. Ja, det stämmer. Bra, jag skriver ner det. Ring bara journumret om läckan blir mycket värre. Till exempel om det börjar rinna vatten på golvet. Okej. Då använder jag journumret bara vid ett större problem. Precis. Jag vill kontrollera att jag har förstått rätt. Ja, gör gärna det. En reparatör kommer imorgon mellan klockan 15 och 17. Ja, Jag ska tömma skåpet under diskbänken. ja, Jag ska skicka 2 bilder via länken i smset. ja, precis. Jag ska använda diskon så lite som möjligt. Ja, Och om läckan blir mycket värre ska jag ringa jarnumret. det stämmer. Perfekt. Då känns det tydligt. Bra. Du får ett sms om några minuter. Där står ärendnumret och tiden för besöket. Behöver jag spara ärendnumret? Ja, gärna. Om du ringer igen kan du säga ärendenumret. Okej. Kan du säga ärendnumret nu? Ja. Ärendnumret är F som i felanmälan. 8732. F 8 7 3 2. Ja, det stämmer.
Tack. Jag skriver det på samma lapp. Bra! Finns det något mer du undrar över? Ja, en liten fråga. Måste jag betala för reparationen? Normalt sett, nej. Om felet beror på vanligt slitage betalar bostadsbolaget. Om något är skadat på grund av fel användning kan det bli en kostnad. Jag förstår. Jag har inte gjort något särskilt med röret. Det började bara droppa. Då låter det som ett vanligt fel. Reparatören gör en bedömning på plats. Okej, tack för informationen. Ingen fara. Jag har nu registrerat felanmälan. Du får sms snart. Tack så mycket för hjälpen. Varsågod. Hoppas det löser sig snabbt. Det hoppas jag också. Hej då. Hej då! Bra jobbat. Idag hörde du ett telefonsamtal mellan en hyresgäst och ett bostadsbolag. Hyresgästen beskrev en läcka under diskbänken. Hon svarade på följdfrågor och bokade en reparationstid. Hon kontrollerade också sms, tillträde, journummer och ärendenummer. Några användbara fraser var: jag vill göra en felanmälan. Det har börjat läka under diskbänken. Kan någon komma och titta på det? Jag vill kontrollera att jag har förstått rätt. Tack för att du lyssnade. Vi ses i nästa övning.